Så här är det att sända live, Mårten. Det gör du hela tiden, eller hur? Mer eller mindre live från scenen, fast det är och TV, fast då är det inte live, då spelas det in. Men det här är roligt när det blir så här. Ja, det här är någonting... Så här var det ju alltid på ZTV när man jobbade där. Ja, det var det, eller? Hela tiden, ja. Det var bara så här. Det var jättroligt. Jag kommer ihåg att det var lite så här. Det kunde gå lite hip som happ, liksom. Ja. Det är lite som det här, vi gör ju någonting nytt nu. Vi sänder webb-TV genom ett 3G-modem från en kille som går här till höger. Via en banner på bland annat Aftonbladet och Nelly.com och lite olika stora sajter. Så det är... Tänk om du hade skulle förklara det här för din farfar. Ja, jag vet. Han hör ju så jag var dålig på ena örat också, så det är ännu svårare. Men i alla fall, det är någonting nytt, så det är inte gjort förut. Alla är lite så här smånervösa. Men det verkar som att det funkar. Ja. Hörru du, välkommen. Tack så mycket. Än en gång, kul att du vill komma. Temat för den här veckan är ju förändring. Jag tänkte egentligen bara så här... Generellt, så här stand-up. Vad är den största förändringen du har sett på stand-up de senaste 10-15 åren kanske? Det är ganska enkelt att svara på. Det som har hänt är att det finns fler komiker än någonsin. Det finns fler klubbar än någonsin. Bara i Stockholm nu så kan du gå på stand-up varje dag. Ja. För 10-15 år sedan fanns det en enda klubb och det var Norra Brunn. Ja, idag finns det hur många som helst och det finns fler komiker än någonsin som kör olika stilar. Förut var typ alla 40 år och körde skämt om att vara 40 år för folk som var 40 år och äldre. Just det. Ska vi rakt fram eller ska vi? Vi ska över gatan här tror jag. Vi ska över gatan, ja. Okej. Men idag så finns det liksom tjocka, smala, fula, snygga invandrare, komiker, svenska komiker, gamla gubbar som är 90 år, 16-åringar. Just det. Ghetto-människor eller brats. Det finns alla typer. Så det finns stand-up för alla idag. Om vi pratar måndag här, då ska vi egentligen in oss åt mode. Det är det vi vill prata om och försöka få in. Jag tänkte så här, hur viktigt är mode och kläder i stand-up? Jag menar, när man tittar på Släng i brunnen som var för... 120 000 år sedan. Ja, men det, så här, det var ju det jag kommer ihåg när jag var liten. Och då var det så här, då skulle man se lite sliten ut. Men det är så här, man ser en förändring, eller hur? Att idag... Alltså, det kanske går ett i ett med de skämten man vill dra och den repertoaren man har. Alltså när jag började med stand-up för 10 år sedan så fick jag höra att man skulle klä sig så neutralt som möjligt för att inte dra fokus från ens material och ens stand-up. Och att folk skulle kolla på och bara sitta och fokusera på vad fan han för kläder på just sig. Just det. Så är det inte lite längre som idag. Modeller generellt eller när man pratar kläder, eller hur? Fast då vill man väl se mot kläderna och inte modellen tror jag. Ja, exakt. Som modeller brukar ju ofta se ganska intetsägande ut så här. Man sminkar inte upp. Ja, just det. Alltså, de är helt neutrala ansikten. Ja, exakt så. Men det har förändrats också för att det är typ Russell Brand som hostade MTV. Han, det ser ju han ser ut och han är väl typ exempel på att komiker idag, inte alla såklart, men många är mer liksom dagens rockstjärnor. Om man har pratat om comedy is the new punk. Så att det finns mycket större frihet idag att sätta på sig vilka kläder man vill. Det här jag har på mig nu, det kommer jag ha i TV till exempel när vi gör Kanal 5-påen. Vad roligt, det var exakt en följdfråga jag hade. Om vi säger så här, om du tvingas förändra dig för ikväll så här, vilket plagg skulle du absolut inte sätta på dig? Vita flanellbyxor skulle jag inte ha på mig. Alltså linnebyxor också. Linnebyxor skulle jag aldrig ha på mig på en scen. Här är en kombo. Linnebyxor, shorts också. Och en jeans. Det finns ju mycket saker. Shorts är inte helt sexigt heller att ha på sig. Bara överkropp. Tveksamt. Nej, det är klart. Vad heter om jag också så här, om du skulle vara en annan komiker också. Finns det någon som du känner så här, det här är någon som jag på alltså inspireras av eller skulle jag tänka mig vara för en kväll? Alltså grejen är, jag försöker gå mer och mer mot att bli personlig utan att bli privat. Ja. Jag har varit ganska så här skämtbaserad, att det är så här, jag kan få folk att skratta. Men jag tror inte man går därifrån och har tänkt så här, fan vad grymt det var han sa det där och det där. Utan det är bara massa lösryckta skämt. Jag vill försöka skriva lite mer på riktigt. Mm. Så att min inspirationskälla som alltid har varit och sen jag försökt lite grann, det är två killar egentligen. Dylan Moran som är en irländsk komiker och framförallt Billy Connolly som är en skotsk komiker. Som är otroligt duktiga historieberättare. England och Skottland, de är generellt ganska bra på stand-up. Ja, britter överhuvudtaget är överlägsna amerikaner, tycker jag. Och det är mest de som kommer till Raw också, och som jag bokar oftast. Nästa stora namn som kommer till Raw då? Det är ett band som heter Axis of Awesome, som är helt fantastiska. Gå in på YouTube och kolla på Four Chords, ska ni söka på. Det är en musikkomediakt. De gör musik, låtar och stand-up samtidigt. Det är briljant. Ja, det är fantastiskt. Oktober kommer de, så det kommer bli stort. Jag hörde om en flytt också. Ni har flyttat från där ni var tidigare. Just det, vi är här uppe nu. Maxim, bland alla gamla tanter och deras ännu äldre hundar. Okay. Vi tänkte att det behövde lite förändring i Karlaplan. Det är liksom Stockholms motsvarighet i Bollnäs. Är det som ligger på Nybrogatan? Ja, du säger inte ens du som är Stockholm och vet var det ligger. Nej, jag är inte från Stockholm. Jag är från landet från början. Jaha, det är det. Jag har bara ingen dialekt. Jag kommer från Sörmland. Det är precis som modellen, så play. Ja, men Sörmland är ju nära Stockholm. Ja, men vi är på Maxim med Rå varje helg. Det var premiär nu i helgen. Ja. Det gick jättebra och så gör vi tv-inspelningar på Kanal 5 som kommer i höst på TV.
Vad är det för sändningstid då på femman, vet du det? 22.00 måndagar, så det är där vi har legat förut. Så det är fjärde säsongen nu. Och vill man komma och kolla live, vilket är mycket roligare, då ska man komma till Maxim, alltså Karlaplan 22.00 kör vi där också. Ja. Bra, glöm inte det. Gå till Maxim och kolla på Mårten och hans lineup. Nu ska vi svänga in här på Smålandsgatan. Vi ska träffa den här frisören Marre. Ah. Bangs by Marre är ju en av kändisvärldens hetaste frisörer. Han är ju helt fantastisk med hår. Du ska ju träffa dina flyttgubbar, hörde jag. Ja, just det. Vart ska du flytta nu? Från det ena? Jag har flyttat från Knivsöder till Raggarsöder. Men från Klåman till Knivsöder? Jag bor typ i Slussen, kan man säga. Mellan Medis och Slussen. Ja. I SoFo, som det så heter. Som South of Folkungagatan. Just det. Vad roligt. Tufft ska det vara. Ja, det är fint. Så är det. Hörrni, stort tack för att ni ville titta. Det här är StimorolTV som sänder live måndag till fredag. En timme, lunchtimmen då. Och idag pratar vi om förändring som alltid. Men vi pratar om mode. Precis träffat Mårten Andersson. Och pratat om stand-up och humor. Någonting sista du vill säga innan vi kliver in här? Nej, det är en massa snygga brudar här som måste hoppa av. Okej, tack Mårten. Över till dig Daniel.